Den här veckan tänkte jag prata lite grann om energi, klimat och vår miljö. Vi har ett gemensamt ansvar för att lämna den här jorden i god ekonomisk och god ekologisk balans till de som kommer efter oss. Vi kan inte vara vårdslösa, inte för vår egen skull och inte för våra barn och barnbarn. Därför behöver vi förändra våra vanor och vårt levnadssätt. Vi måste bli bättre på att hushålla med den energi vi har. Det här är någonting som vi gör och som vi sakta blir bättre på. Men de stora utmaningarna är hur vi globalt kan hjälpas åt och förändra det här till det bättre. Kina, Brasilien och Indien växer och deras utveckling är helt fantastisk, vilket är bra. Människorna i de här länderna får det bättre och det ska vi vara glada för. Och för mig som liberal är det självklart att stå bakom en sån här utveckling. Men då måste vi också vara beredda att hjälpa till så inte de behöver göra alla de misstag vi har gjort som faktiskt har förstört vår natur. Därför tycker jag att det är bra när vi från Sverige satsar pengar, kunskap och exporterar våra erfarenheter till dessa länder så att de kan få hjälp att komma snabbare fram till god användning av den teknik som vi redan idag känner till. Det är min förhoppning att du vill hjälpa till och att du känner att vi har det här ansvaret. För jag vet att tyvärr finns det de som slår bort det. Men det gör inte vi liberaler. Vi har bestämt oss för att vi tycker att de svenska vattendragen, de fyra stora älvarna som vi har orörda, ska fortsätta och få vara orörda. Vi tycker att vi ska se till att vi har en trygg energiförsörjning till den svenska industrin över åskådlig framtid. Och vi vill satsa rejäla summor och rejäla insatser och resurser på alla möjliga vis för forskning på nya tekniker. Ny teknik som vi ännu inte känner till för att få en bättre energianvändning, en bättre energiproduktion och på många sätt förändra till det bättre för vårt klimat och vår natur. Jag hoppas att du tycker som jag i den här frågan. Om du gör det så ska du rösta på Folkpartiet. Och du får gärna sätta ett kryss för mig. Avslutningsvis så är det så att nu på lördag den 14 november så är det nomineringsmöte där listorna till region och riksdag ska fastställas i Skaraborg. Och jag hoppas att jag kan få ett starkt förtroende ifrån de ombud som är där och ska rösta. Så jag får en hygglig placering på de här listorna. Därför att jag är beredd att ta det ansvar som du och alla andra väljare vill ge mig i valet i september 2010. Tack för att du har lyssnat.